avslutad förmiddagsträning och match ikväll. Hur är känslan? Det känns riktigt bra. Det känns som killarna är väldigt sugna på att få komma igång till den här matchen. Det är ju någonting vi har längtat efter länge, att få spela det här playoff. Och nu är det semifinal som gäller, och då lär man plocka fram det lilla extra, för det måste vi göra ikväll. Vad kommer vi se för skillnad om matchen mot Slovan? Vi kommer få se en betydligt tajtare match på det viset att det kommer bli väldigt tätt i mittzon. Så att för vår del handlar det om att hitta en väg genom mittzon, för vi möter ett lag som spelar med fem man i mittzon. Inte alls gå fram och styr långt fram, utan vi måste hålla oss efter kanterna och ta oss in och komma på djupet i deras försvarszon. Så då kommer vi få chanser. Paulsson, fit for fight igen? Ja, han ser riktigt pigg ut. Han flyger fram där ute och det känns skönt att ha han tillbaka. För han är en duktig poänggörare och målgörare, så det behöver vi ha ikväll. Ja, tillbaka i matchform. Ja, det känns det som faktiskt. Känns bra på träningen. Så det var några kilo lättare, så känner man snabb. Med enorm effekt alltså. Hoppas på det. Vad tänker du inför kvällen? Nej, jag tänker ett finst aggressivt lag. Mycket speed. Väldigt tajta i försvaret, och det kommer bli tufft att komma hem där och få målchansen. Men det är så bra att vara matchen, så hoppas vi kan fortsätta med. Ja, Micke, hur ser det ut inför kvällen, tycker du, som åkte kring med grabbarna idag? Ja, det såg väl bra ut, ja. Som vanligt. De är laddade, tända, glada, pigga. Så vi ser fram emot matchen otroligt mycket ikväll. Vi hoppas, tror vi har en bra chans att vinna. Leffe sa att det kommer att bli en väldigt skillnad på den här matchen och mot den vi såg i torsdags. Vad tror du här? Ja, man har väl hört på lite genomgången Leffe de har haft på träningen, och de är väl ganska strukturerade, ganska bra taktiskt som vi är, så det är nog inte så mycket ytor som det var förra matchen på Färjestad, så försöka och passa pucken snabbt och ha hög fart på skridskorna och få deras lag att röra på sig, så ska vi kunna få lite målchanser också, tror jag. Att Paulsson är tillbaka, hur förstärker det oss på något speciellt sätt? Ja, han är en otroligt skicklig spelare. Det är en sån här spelare som vi behöver en sån här match när det andra laget är så bra taktiskt. Så han kan snurra upp en spelare och hitta lite ytor, en bra passning eller en dragning och göra någonting från ingenting egentligen. Ett mål eller en målchans. Han kommer bli otroligt viktig idag för Färjestad. Han har varit i grym form sista månaden. Ett tips är på slutet då, vad tror du? Nej, vi har stor chans åt till final. Vi har grym form, vi har bra självförtroende. Det är egentligen upp till oss, tror jag, hur bra vi kommer att spela ikväll. Jag tror vi har alla möjligheter att ta oss vidare till en finalmatch imorgon.